Kör. Vänta då. Fimlar runt. Hela min vision är helt jävla... Vad har du gjort? Klonk. Erik, hela min vision var helt fuckad. Nej, Erik, fucka. Hallå. Wow. Hej, André. Erik, kolla på mig, okej? Okay. André, det känns som att det är något fel. Du vet ju André. Kolla på mig, André. Jag orkar. Alltså, nu är det connection problem också. Ja, jag lämnar. Spane, men du är den enda som inte är här typ. Det är sex typ Knights of Vanguard. Ja, jag hör det. Vad fan hände? Håller på att spela in nu. You will be famous.